Ja, varmt välkommen ska ni vara till dagens webbinarium som är det första av tre webbinarier och seminarier och samtal om personcentrerad vård med tre prominenta patientföreträdare från olika organisationer. Och dagens första del utav det här som vi då har är med Inger Roos som är ordförande i Hjärt-Lung. Och jag hälsar dig varmt välkommen, Inger. Tack så mycket. Ja, vad roligt. Du sitter i Stockholm och jag i Skåne. Och det är Ruud Pedersen som anordnar de här webbinarierna kring den personcentrerade vården. Nästa seminarium här och webbinarium kommer redan på torsdag och sen har vi nästa vecka ytterligare. Vi ska återkomma till det i slut. Men varmt välkommen än en gång, Inger. Tack. Du har ju varit verksam länge, både som ordförande i föreningen, men också tidigare politiker. Jag vill ändå ställa frågan, vad tycker du först och främst har varit den stora skillnaden med vården tidigare och idag? Är det några förbättringar som du ser i hjärt-lungvården? Ja, alltså det är klart att det hela tiden sker förbättringar. Den medicinska utvecklingen är ju fantastisk. Och jag tror man sällan behöver känna någon oro för akutsjukvården. Men vården med de med kroniska sjukdomar, den är fortfarande inte bra. Alltså över nästan 80% av kostnaderna går till människor med kroniska sjukdomar och här finns det väldigt, väldigt mycket att göra, även om det tar små steg framåt. Och det är lite svårt att inte komma in på pandemin som är nu, därför att det vi har pratat väldigt mycket om, personcentrerad vård, vi kommer säkert in på det senare sen, men det handlar ju, en del i det handlar om samverkan mellan olika aktörer och att man ska få vårdkedjor att fungera och att inte patienten ska vara budbärare i vården. Och det vi har jobbat många i åratal, 20 år över det, har man alltså lyckats nu under pandemin på väldigt, väldigt kort tid att ställa om, där samverkan mellan olika aktörer fungerar på ett väldigt bra sätt. Så jag hoppas ju att den här pandemin, att man tar med sig kunskaperna av det här och inte återgår till gamla strukturer när pandemin är över. Ja, om man ser på det Inger, så det du beskriver är väl att det har skett någon typ av förändring i samband med covid-19 Ja. i den delen. Men samtidigt har du väl väldigt många medlemmar som heller inte fått den vården de skulle ha och återbesöken inte har funnits. Ja, alltså vi har ju haft en enkätundersökning hos våra medlemmar och det vi märker är att många inte har sökt vård därför att man inte har trott att det har funnits. Det är ju lite grann en feluppfattning därför att det har ju funnits vård även för andra sjukdomar än covid-19. Operation och sånt har förvisso ställt in, men det är ju aldrig någon som ska ha varit orolig. Så att det bekymrar mig lite att det budskapet inte riktigt har gått ut. För det kan vi se. Det har ju också nu, om man tittar på det, en av de andra viktiga delarna som jag tycker är kanske covid-19 och pandemin har ju överskuggat allting i ett perspektiv när det gäller vården. Men en av de viktigaste händelserna som har kommit och också beretts under lång tid, det har ju varit utredningen kring god och nära vård som leddes Ja. utav Anna Nergårdh. Där jag vet också att, som jag vet att du har sagt att hon är en av de utredningar som har legat, liksom lyssnat mot marken. Tror du att det blir någonting av med det här? Det hoppas jag sannerligen att det blir. Alltså det är väldigt många bra steg i utredningen nära vård och det var därför jag lite sa, den kunskapen om både samverkan mellan olika aktörer, samverkan inom samma organisation, att den inte går tillbaka till gamla strukturer, det är ändå ett steg tror jag, att nå nära vård. Sen är det klart att det är väldigt många saker som ska falla på plats, men alltså nära vård måste till. Och vad skulle du säga? Det finns ju säkert de som är politiker och som säger att det är också en kostnadseffektivitetsfråga att ha vården närmare. Men utifrån ett patientperspektiv, eller som du ibland utskriver, säger ett partnerskapsmodell. Varför skulle det, är det viktigt med utvecklingen av god nära vård?
Alltså, för att göra ett ganska kort svar så är det klart att jag möts också ofta av, nu är det ju alldeles speciella tillfällen, men just det här att det tar för mycket tid och det kommer att kosta pengar. Men om man börjar jobba som en väldigt röd tråd är i nära vårdutredningen, personcentrerat, eller alltså, där man inte bara ser patienten utan ser hela personen och personens styrkor och svagheter. Man är en liten del i vården. I mötet med vården. Resten är man ju själv med sina kroniska sjukdomar. Och då ska man också klara egenvården. Och jag tror att just den här biten med personcentrering eller partnerskap. En handslag mellan vård och den enskilda individen. Där vården gör sin del och där jag som patient gör min del. Så jag är övertygad om att man kommer öka livskvaliteten och också spara pengar. Varför är det de frågeställningar som jag tycker är... Jag håller ju med dig i sak. Men en av frågeställningarna som ändå jag förundras över. Tror du att varken att de som är patienter eller att vården är beredd på att ingå ett sådant partnerskap? För det kräver ju någon typ av kulturförändring och förståelse hos sig själv. Dels måste man ju som person våga växa som patient, alltså i ett sådant partnerskap. Och sen måste ju vården också vara villig till att ge ifrån sig. Ja. Ja, alltså jag vill tro det därför att jag tror att det är framtiden. Jag tillhör en av dem som inte pratar om patientmakt utan faktiskt pratar om partnerskap. Därför att jag tror att i makt ingår någonting svårt. Men det här handlar ju faktiskt om att hur mycket vården än gör och hur mycket läkemedel och annat det finns så kan inte jag bara gå till vården och få den här medicinen och gå hem och tro att livet kan fortsätta som vanligt och jag ska må bra. Men kronisk sjukdom mår man kanske aldrig helt bra, men man mår betydligt bättre om man också jobbar utifrån de råd och den rehabilitering som bör finnas kring en. Jag har så svårt att se, och det här handlar om information. Jag är beredd och jag pratar ju, vi är ändå 37 000 medlemmar och jag kan säga att vår organisation är helt beredda på att det är så här de vill bli bemötta i vården. Ja. Så gammal som ung kanske, till och med. Ja, till och med det. Ja. Kan man ju lägga till om man ska skoja lite liksom nu eller skoja, men så här är så att där pandemin tror jag också har hjälpt till i digitaliseringen. Alltså både vi som organisation och många organisationer med oss har ju jobbat med att ställa om. Så att många har ju lärt sig det digitala verktyget och även vården. Därför att det är klart att vården måste ju också ha sina förutsättningar för att inte människor ska hamna i de olika stuprören utan ses som en helhet. Och en del av det tror jag man har kommit på nyckeln till nu under pandemin och samverkan. Ja. Om man då tänker i ett lite annat perspektiv så vore det väl intressant att veta hur de som då kommer framåt som ska vårdande personal, vilka kontakter har ni som i det gentemot utbildningsverksamheterna och liknande? Du menar på... Jag tänker det att det krävs väl att de som kommer från, som ska bli läkare och sjukvårdare, måste väl också ha ett förhållningssätt då som är förändrat jämfört med tidigare. Och då tänker jag att utbildningsverksamheten är en viktig del av det. Och när man läser till läkare och sjukvårdare och liknande. Alltså vi har ju väldigt bra kontakt med de olika fackliga organisationerna och pratar personcentrering. Jag är också väldigt glad över att SKR, de har ju egentligen bildat en hel enhet nu. Och på den vägen försöker vi också komma in och påverka. Vi har inte varit med den här själva utbildningsdelen, men det är ju en framgång om vi kunde vara det, naturligtvis. Men det jobbas ju från olika håll på den biten när det gäller utbildning. För det är ju som du säger att det måste ju också in i utbildningen. Men vi måste ju också in i de som arbetar nu. Och jag tror inte att det är så svårt. Men det gäller bara att fundera på själv. Hur vill jag bli bemött när jag kommer till vården? Ja, det borde vara rätt rimligt kan jag tycka. Ja. Vi har faktiskt fått en liten fråga här från en person som heter Malin Appelgren som har skickat in i chatten som leds av en Charlotte som jobbar tillsammans med mig. Ja. Hon tycker så här, vore intressant att höra om Inger vill utveckla mer konkreta exempel. Vad är det för samverkansformer som utvecklas som inte fanns innan? Och då är det väl perspektiv liksom när du har sett hur vården har utvecklats. Vad är det för samverkansformer som har blivit bättre som du säger?
Ja, men jag ser ju att och nu har jag, i det här fallet har jag just nu ett Stockholmsperspektiv. Mm. För det är där jag liksom har sett det här och hur samverkan mellan olika. Så, nu är jag tillbaka. Jag vet inte vad som händer. Nej, inte väldigt heller. Men det är lite spänning i detta bara, tänker jag. Så att, jag har försökt underhålla så väl jag har kunnat. Jo, de här samverkansformerna som är utvecklade, menar du, som Malin efterfrågade här. Ja, men alltså, som jag kan se till exempel mellan sjukhusen och primärvården, mellan de privata aktörerna och de offentliga aktörerna. Här har man hittat samverkansformer. Och som jag sa, jag sitter i SLS och styrelse som patientrepresentant. Ja, inte som politiker utan patientrepresentant. Och där får vi ju redovisningar hur. Och hela den här uppbyggnaden av fältsjukhuset i Älvsjö där många aktörer bidrog. Så att det finns ju, när det är kris och ett måste, så hittar man samverkansformer. Och jag hoppas att man kan ha kvar den biten, för jag tror att det är en bit på väg. Ja. Den är kanske också nödvändig, tänker jag. Ja, det är så. Om man tittar på andra aktörer förutom då, alltså direkt det offentliga. Om man tänker sig att nära vård, aktörer som är nära vården, då tänker jag på socialtjänst. Man tänker sig liksom de som tillhandahåller vårdens utrustning och liknande. Vad kan man begära ut av dem, tycker du? Ja, men det är ju också jätteviktigt att det kan samverka. Inte minst kommunernas hemtjänst och hemsjukvård. Där är det ju viktigt, för där är det ju många patienter, det vet vi, eller personer som kommer emellan kommuner, landsting. Jag tycker, jag fick ta del av, jag har inte hunnit läsa rapporten, men den tänker jag att jag ska läsa väldigt noga och kanske fler. Myndigheten för vård- och omsorgsanalys släppte en rapport i fredags som väldigt tydligt i ingressen säger att vården behöver styras tydligare efter patienternas behov. Och det är ju också en viktig del i det, så att man kan se vad behöver man lägga fokus på. Ja. Den där rapporten rekommenderar jag, så kan vi diskutera den vid något annat tillfälle, men jag tror att den innehåller väldigt intressanta saker. Så gärna. En av de grundordnarna som, om jag tittar tillbaka när jag var politiker också någonstans i tiden, så kan man säga att en av de grunderna som ändå har kommit fram både när det gäller cancervården och även tittar perspektivet hjärt-lungvård och hjärtsjukhusvård, så är det så att det finns ju de grupper i samhället som har svårare att få vård. Och det finns en stark stigma, eller det finns, de socioekonomiska variablerna slår igenom ganska hårt trots allt. Både i hur hälsan ser ut, men också tillgången till vård. Vad göra? Ja, alltså det vi försöker göra, det är ju hela tiden att prata om en jämlik vård, naturligtvis. Mm. För det här handlar om en jämlik vård, att vi måste nå det. Och där är många, som du säger, inte får vården. Så som patientorganisation är den frågan väldigt, väldigt viktig för oss. Den ligger ganska högt upp på dagordningen. Att det måste bli en jämlik vård. Och jag tror ju också någonstans att man ändå, om man tänker nu hela den här utvecklingen med digitaliseringen och den biten, så tror jag det också kan vara en viktig del. Alla kan inte ta del av det, men vi måste hjälpa till att utbilda. Men det kan också vara ett steg att nå jämlik vård, där faktiskt någon uppe i Arjeplog kan få samma medicinska kompetens från Karolinska i Stockholm till exempel, via det här digitala. Så att det borde kunna också vara ett steg i den utvecklingen. Men sen finns det är bekymmer, alltså med språk och med annat alla, och det behöver vi som organisation också bli mycket bättre på. Ja, inte minst märker man ju det, som de som har en högkvalificerad utbildning, de får oftast mer sjukdomar också på grund av arbetslöshet och liknande. Vi ser ju det tyvärr i samhället, så det finns och där slår ohälsan igenom också någonstans. Ja, och jag menar, det är ju jätte, när man ser liksom hur det är mellan olika områden, så det är klart, vi känner ju också som organisation att vi behöver stärka oss för att komma bättre ut i de områdena också. För det är ju de sjukdomar som vi representerar är ju överrepresenterade också i sådana områden. Och då tror jag språket är en viktig sak. Mm. Finns det någon, finns det någon konkurrens mellan de här olika patientföreningarna, eller jobbar man tillsammans mot just det här perspektivet god och nära vård
förändringarna i vården, eller jobbar var en för sig? Nej, jag tror att det finns så gott som en 100-procentig samsyn när det gäller den biten. Vi är ju alla patientorganisationer en del av funktionsrätt, paraplyorganisationen. Mm. Vi har våra olika uppdrag naturligtvis att jobba gentemot våra målgrupper som vi har. Men när det gäller just personcentrerad vård och när det gäller utredningen god och nära vård, då tror jag det är så gott som en 100-procentig samsyn. Ställa sig bakom det helt enkelt. Ja. Ja. Mm-hmm. Sen finns det naturligtvis alltid små detaljer och sådär som olika kan lämna in synpunkter på, men på det stora hela så... Men för att nå fram i alla de här frågeställningarna som nu finns i vården och liknande, skulle det vara önskvärt att vi hade med oss av statlig styrning som ni tycker i föreningen, eller tar ni en ställning i den frågan? Nej, vi har inte tagit ställning i den frågan, utan det tänker vi att det får de som är satta att göra det, fatta beslut om. Jag tycker det, annars så kan man hamna jättekonstigt. För oss är det viktigt att alla som har hjärt- och lungproblem och även kärl och även andra sjukdomar får en så god och kvalificerad vård som det går. Och att, jag säger igen, vi har en fantastisk akutsjukvård, men vi har otroligt mycket kvar att göra för de som har kroniska sjukdomar. Ja, ja. Du ska få möjligheten att strax utveckla dig i en minut och tydliggöra vad du skulle önska mest. Men det är ju så här att det har ju hänt någonting här då också. De ekonomiska utmaningarna i vården är stora. Och vi blir allt fler äldre någonstans. Känner du och era medlemmar någon oro för utvecklingen i vården eller generellt? Jo, men det är väl klart att man gör. Jag känner när det gäller äldreomsorgen är jag väldigt orolig, för att där behövs det ju göras ordentliga upprustningar. Det har ju, så är det ju. Men även när det gäller sjukvården, men jag försöker ändå säga så här att se inte skogen för alla träd, eller hur man, vad gör man uttrycker, liksom att det finns också styrkor och svagheter, och många patienter har också en stor kraft själva. Men vi måste hitta den här samverkan. Jag tror att det är nödvändigt för att vi ska nå framåt. Och inte bara räkna kronor och ören, utan räkna varje individs kunskap och kompetenser, både bland vårdpersonal och bland patienter. Så är det i alla fall, tror jag, en liten bit på väg. Sen är det klart att man är orolig. Men det är därför jag så noga ska läsa den där utredningen, vad som krävs utav vad vi ska ställa för krav på politiken för att det ska bli så. Det är en viktig fråga. Jag ska avslutningsvis ge dig en möjlighet att prata fritt någon minut här. Kring någon fråga eller hur du ser på dens utveckling. Så bilden är din, Inger. Jag har avslutningsord. Ja, tack. Jag väljer att fortsätta det spåret som jag tycker är det övergripande viktigaste. Och jag tycker att i tider av corona så har Sverige visat att man på ett exceptionellt sätt faktiskt, tycker jag, ställt om för att kunna ge våra sjuka den allra bästa vården och behandlingen. Med samma mobilisering som vi har sett nu och samma kraftsamling i eftervården, så behövs det för att människor ska kunna leva ett bra liv i sviten av covid-19. Det är många människor som berörs. Och vi vet att samspelet mellan individ och hälso- och sjukvård är avgörande för en framgångsrik behandling. Och nu om någonsin så tror jag att det är dags att det blir en mer personcentrerad vård och ett bättre partnerskap. Och jag väljer i den här situationen och i kris att se att vi har möjligheter, att vi kan. Och att vi tar viktiga steg nu i nära vård, i samordnad vård, i omvårdnad och i en mer digitaliserad vård. Så bra och stort tack. Så att det är väldigt bra tycker jag. Det var en bra sammanställning tycker jag. Och vi tackar dig Inger Roos, och jag vill bara avslutningsvis säga att vi fortsätter den här seminarieserien här nu närmast på torsdag. Då är det Lennart Lundin som är vice ordförande i Schizofreniförbundet i Sverige, och då får vi prata lite grann kring personcentrerad vård inom den psykiatriska vården och inte minst inom för de som är schizofrena. Så varmt välkomna tillbaka då. En gång tack till dig Inger Roos, och tack till er som har tittat för idag. Möjligheten. Tack. Hej då. Hej då.